väldigt bra. För man borde faktiskt röra sig 60 minuter varje dag. Varför är det bra då? Det är bra för kroppen och hjärnan. Ja, det är väldigt bra för då kommer blodet igång och då får man väldigt mycket mer blod i hjärnan så att man kan tänka bättre. Man kan tänka mycket bättre om man liksom har jobbat länge och sen så får man bara en paus. Så kan man bättre tänka. Vill man återgå till svenskan sen efter det, eller vill man fortsätta dansa? Fortsätta dansa. Ja, jag vill också fortsätta dansa.